Har han slutat med tv-spel då, din son, eller vad? Han har ett annat. Ja, okay. Ett nyare, ja, kanske. Ja, okay. Då i alla fall, så tittade jag vad han hade. Då hade han Tiger Woods, så jag fick lite tips av dig då. Ja, ja, ja. Men så tänkte jag igår då att jag skulle pröva ett sådant här krigsspel. För det är alltid roligt att skjuta i det. Mm. Men saker och ting har förändrats sedan jag spelade. Det har blivit några fler knappar. Och jag, till slut då, man kan ju gå in och kolla på det och tv-spelet. Hur funkar den kontrollen? Vad gäller för vad? Vad skjuter jag? Vad går jag? Vad tittar jag? Är det en sån här som man håller med två händer? En sån kontroll? Nej, jag har tagit upp en bild på den. En liten spak med som man rör med tummen. Ja, det är en sån, med alla möjliga knappar. Borträkna då av och på-knappen så är det alltså 13 knappar. I kombinationen, om vi tar med upp, ner, höger, vänster, på tre utav knapparna, så är det 22 lägen att hålla reda på. Ja, och så de här som man gör med fingret fram till och under till. Nej, och de sånt är medräknade då. Mm. Och det kan jag säga, 22 lägen, och kan jag säga att då är det 20 för många för mig. Mm. Jag pluggade i ett tv-spel igår som heter Battlefield, det är krigsspel. Och efter att ha fått titta på en enormt lång introduktionsfilm som jag inte lyckades hoppa över, så var det äntligen, så hamnade jag i en gummibåt ihop med lite andra soldater. Vi skulle iväg på ett mission, och jag fick bara en kniv till en början. Jaha, man får avancera tydligen. Graderna då, just det. Och då sköter tv-spelet själv att jag hoppar med mina soldatkompisar ur gummibåten upp på en strand, och där börjar spelet. Mina polare springer iväg. Naturligtvis, vi är ju en liten tajt grupp. Och som ska hålla ihop. Alla är beroende av varann. Och det innebär ju då också att jag måste springa med dem. Och detta var ju svårt, men jag fick till det springeriet i alla fall. Fram till jag kommer fram till en liggande trädstam. Och jag vet inte, jag ska komma förbi trädstammen, men de är framför mig och krigar och slåss och har sig. Och du är med i den här specialstyrkan, men hjälper inte till något. Jag är med i specialstyrkan, men jag är fortfarande kvar bakom stammen. Och jag kommer inte därifrån. Kan du inte skära av den med kniven, stammen? Nej, jag högg med min kniv i den här stammen. Allt vad jag kunde. Jag tog mig åt vänster och åt höger i buskagen och högg med min kniv. Kom inte fram. Men en hoppfunktion måste ju du hitta. Eller krypfunktion. Hitta inte. Fick gå ur spelet, titta på kontrollen igen. Vad är det som gäller? In i spelet igen. Så till slut fick jag simma ut en bit i vatten för att ta en annan väg. Då får jag ett skott i huvudet. Så får jag ett nytt liv, simma tillbaka. Och sen så 35 minuter bakom den trädstammen tillbringade jag igår kväll. Och hur kom du över till slut då, eller? Jag kom inte över. Nej, du är kvar. Jag stängde av den jävla skiten.